omgången. Det är Kristina Ohm, 20 år, och Sebastian Michanek, 19 år gammal. De har redan lämnat skoltiden bakom sig och provat livets hårda skola, får man väl säga. Både Sebastian och Kristina har provat dansarens vardag vid Kungliga Operan i Stockholm. Båda har faktiskt tidigare varit med i just den här tävlingen, den svenska uttagningen. Sebastians och Kristinas första stycke heter Blitz. Koreografi Morris Kosi och musik Prokofjev.